Millard Sullivan för Kimura.se. Jag är lite ovan att säga det på svenska. Jag klev in i hotellet, fighterhotellet, för Vision Fighting Championship nummer 5. Vi är på Hotel Capital och så fick jag höra nyheten direkt från annonsen Paul DeVaye att Martin Svensson inte har klarat av vikten som var lite tidigare idag. Martin, du är här, du har lite krämpor, du har ont precis överallt. Berätta lite grann vad som har hänt de senaste dagarna som ledde till att du inte klarade av vikten idag. Vikten har varit bra sen i måndags. Allting har gått enligt planerna. Men sen så i torsdags kväll så var jag i bastun där hemma. Och då började jag få krampor i hela kroppen. Alltså aldrig varit med något liknande. Och då har jag kattat vikten 6-7 gånger tror jag. Och gjorde så satans ont i hela kroppen. Men jag kommer ner i den vikten jag ska vara i. Så att vi åker till Stockholm i alla fall. Och jag har yrsel, jag har feber, jag mår illa. Jag mår riktigt dåligt. Så halvvägs, vi får ju stanna hela tiden. Och sträcka ut. Amy får springa ut ur bilen och sträcka ut mina ben. Och hela tiden. Och så sådär så bestämmer jag mig för antingen ringer vi SOS 112 och jag åker dit till sjukhuset. Eller så börjar jag fylla på lite försiktigt med vätska och energi. Så att jag börjar fylla på med vätska och energi så vi kan ta oss till Stockholm. Så vi kommer hit och då vet jag ju att jag inte kommer att klara vikten utan jag kommer att vara ett par kilo över. Men det är ju en kombination utav, jag har fått något virus, någon inflammation, jag vet inte vad det är. Men så här har det aldrig varit innan. Och jag kommer inte klara vikten, det visste jag om då. Men jag vill i alla fall att det ska bli en match. Så jag har försökt pressa mig så långt när jag kan. Och jag lovar, jag har aldrig mått så dåligt. Och det sista jag fick var ett erbjudande att om jag gör bort hela min fight purse till Niklas så kör de matchen mot mig. Och jag säger bara, ja kör, han får alla mina pengar. Bara jag får gå matchen. Men sen så, och då trodde jag att de skulle gå med på det. Men uppenbarligen så har det inte, det är något som inte har gått som det, eller det blev ju ingen match tydligen. Jag fick precis reda på det. Jag trodde att det var match till för 5 minuter sedan. Så bara för lite förtydligande skull. Idag är det fredag. Igår kom ni upp till Stockholm och det var då det hela började. Ja. När du kom mot kvällen när du skulle gå och lägga dig så vägde du 71 kilo. Ja. Då, förlorade du någonting under kvällen eller vad var det som specifikt gjorde så att det inte gick den här gången? Nej, när vi lämnade Malmö så var jag nere på 69. Vilket jag ville vara på. För då har jag bara 3 kilo kvar sista, vad blev det, 12 timmarna. Och då var allting var enligt planerna. Men så slog det här till feber, illamående, krämpor. Det var, alltså det var antingen sjukhus eller börja fylla på så försiktigt. Så då fick jag fylla på och sen så, ja, då blev det, gick det inte fixa vikten. Men jag har pressat och pressat hela jävla dagen i bastun för att komma ner så långt som möjligt. För att vi ska kunna gå den här matchen. Så jag har suttit i bastun 3-4 timmar idag. Bara för att, och sen ger jag bort hela min purs bara för att det ska kunna fightas. Alla ska få se matchen som, jag vill ju liksom, det är ju folk som hemifrån som kommer och kollar. Och jag vill ju visa dem liksom vad jag går för. Tränat skithårt hur länge som helst. Ja. Det går lite rykten. Vi pratar om 145 pounds. Måste han ställa sig? Vill du att jag ska ställa mig på också? Nej, det är lugnt. Jag ska bara. Jag gör den då. Det är 145 pounds vi pratar om, det är 66 kilo. Nu ligger du alltså, vad ligger du på just nu? 72, 73 kanske. Det går lite rykten om att Andreas Ståhl lurar i vassen. Att det kan vara en potentiell match för att rädda vad som egentligen är huvudmatchen. Även om David Häggström och Artemij Sitenko ska gå titelmatchen så är det ju den här matchen som har hypats fram. Hur känns det att ta den matchen mot en naturlig välteviktigare? Om det är så att du skulle bestämma dig för att göra det. Jag har ingen aning om detta. Jag har inte hört någonting om det. Så det är först nu som, vadå, ska jag möta Ståhl eller vad är tanken? Nej, är det någonting du skulle vilja göra ifall det presenterar sig för dig? Imorgon. Det har, jag kan inte uttala mig om det just nu. För han är stor, han ser stark ut. Du är också väldigt stor och du ser också väldigt stark ut. Ja, men det är, jag som sagt, ingen aning. Just nu så gör det lite ont. Jag ville verkligen möta Niklas.
Jag ska faktiskt inte ta upp din tid, något som mer. Du ska få vila, du ska få lösa alla de här alla frågetecken som hägrar och som har hägrat. Berätta lite grann för mig vad du känner inombords och ifall det är någonting speciellt som du skulle vilja säga just nu när du mår som du mår. Och förlåt att jag gör det, jag känner mig som en elak person just nu. Nej, jag vet bara att någonstans så vet jag att Niklas hade väl slagits mot mig. Och jag vill slåss mot honom. Och det är någon annan. Det är andra saker bakom hela skiten. Han och jag skulle lika gärna kunna gå till vilket jävla omklädningsrum som helst och slåss. Det handlar om. Det är någonting helt annat detta. Vad tror du att det kan vara om du säger. Om du startar den tråden? Jag tror att det är. Alltså all den här framtiden. Var man ska ta vägen. Och UFC och Perfect Record. Och hela den skiten. Både han och jag håller på med den här sporten. För vi gillar det. Och jag vet om att han vill gå matchen. Det är fan om något annat här. Menar du att det är någon annan som har viskat till hans öra? Om vi kan spekulera lite vidare. Ja, och jag förstår dem. Jag förstår dem. Du menar alltså, att det är så alltså? Nej, det kan ju inte jag uttala mig. Det har ingen aning om. Men jag förstår dem att jag har inte klarat vikten. Jag har gjort bort mig totalt. Men jag har gjort allt. Det vill jag säga att jag har gjort allt för att det ska bli rätt till. Jag säger upp alla mina pengar. Jag har krigat i bastu. Jag har gjort allt för att det ska bli match. Nu har jag tränat stenhårt i 3 månader. Det är klart att jag vill gå match. Martin, tack så hemskt mycket för att du tog din tid. Vi får se hur det blir och hur vi ska lösa det. Tack så hemskt mycket. Önskar dig all lycka. Vi kommer se dig igen snart. Ja. Tack Martin. Tack.